Hej, hej. Nu har vi landat på Gran Canaria på det här enorma hotellet. Villa del Conde. Jag tror att det här är det största hotell jag någonsin har bott på. Vi har liksom gått vilse. Vi ska spela in video i 2 dagar. Till Sergels torg. Och sitter här och planerar lite hur vi ska göra med inspelningen. Det kommer bli ganska hektiskt. Vi ska vara på väldigt många locations, väldigt många platser. Så det här är lite lugnt före stormen. Videon handlar om att jorden har gått under och att jag är någon sorts alfa och omega person. Den enda som är kvar. Hallå! Och jag försöker helt enkelt roa mig i den här totala tristessen. Jag kommer försöka förbereda någon sorts fest. Vid en pool där jag bor. Vi kommer göra i stort sett det man skulle vilja göra på Gran Canaria. Bara det att jag kommer göra alldeles själv. Det är liksom vinna eller försvinna. Vi ska tända en massa fyrverkerier. Och chansen för överlevnad är ungefär 60-40 skulle jag säga. Vi kör! Har ni sett den här filmen som heter I Forgot My Phone at Home? I Forgot My Phone at Home. Nej. Som handlar om att visa socialt umgänge nu sen iPhone kom. Ah.